Hej, Patrik App här från Sportform Center. Idag tänkte jag visa en rörlighetsövning för dig som upplever att du har ett problem med piriformis eller falsk ischias, men även vanlig ischiasproblematik. Det är alltså en rörlighetsövning som man jobbar med rörlighet för sätet, baksida, rumpan så. Och till den behöver man gärna någonting, man klarar sig utan, men det är skönt att ha någonting så här för knät. För den här rörlighetsövningen behöver man ligga i en stund och nöta. Så jag står på alla fyra så här. Och sen så lägger jag ena benet över det andra. Så jag ska börja stretcha ut höger nu, så jag lägger vänster ben över höger. Och medan jag gör det så vrider jag också upp det här benet lite grann. Och sen så ska jag glida med den här foten så långt bak det bara går. Inte bara till sidan utan bakåt. Så jag glider bak. Där. Och här kan jag lägga mig ner. Och antingen så ligger jag statiskt in här, eller så vaggar jag sida till sida. Eller så går jag upp på tå på det här bakre benet och pressar mig fram och tillbaks. Och på mig känns det nu i rumpan här på det böjda benet. Och som sagt, man behöver ligga här en stund, så jag brukar göra den här som hemläxa till mina klienter. Då får de ligga, de tittar på TV så här, kan de ligga och vila en stund. Man känner att det släpper här bak. Så från andra hållet så ser det så att jag står på alla fyra, lägger benet över. Vrider upp den här foten lite grann för att förstärka. Ibland klarar man inte det, men när man kan så ska man göra det. Och så glider jag bak här. Lägger vikten på armbågarna så att jag kan vagga fram och tillbaks och pressa upp och ner så här. Alltså, rörelseövning för att underlätta för piriformis problem eller ischias eller falsk ischias också. Gillar du den här så dela jättegärna den här videon med vänner och familj och bekanta och alla som du vet har lite problem med den här skadan. Och ge en jättegärna en tumme upp på YouTube. Vi blir superglada